Racing Sportskanalen presenterar. Bergens märkliga mode. Nummer 5. Servitör Bergen. Men hallå Bergen, jobbar du här? Det är klart jag gör. Har någon som kallar på en bergare? Nej, det är bara servitör Bergen. Stör servitör, där fick jag till det. Nummer 4. Sumo Bergen. Bergen gör alltid sitt bästa för att passa in med lokalbefolkningen. Nummer 3. Grabben i blått. För nummer 3 så blickar vi tillbaka till sent 50-tal. Bergens originalfärg, babyblå, får verkligen hans ögon att lysa, eller hur? Nummer 2. Kabuki Bergen. Bergen älskar att klä upp sig vid speciella tillfällen. När man är så här snygg så har man allas ögon på sig. Domo arigato. Och nummer 1. Palmbergen. Har man ett sånt här jävligt sinne för mode så behöver man knappast stå i kö. Du får inte komma in här. Backa, signore. Jag var förklädd till bärgningsbil för att infiltrera ett möte med skrotisar. Och min vapendator missuppfattade mig. Jag preparar en galning med grejen. McQueen! Härnäst i Racing Sportskanalen.